Wall Street öppnar runt nollan, inte samma optimism som vi såg igår då vi ju fick dubbla indexrekord på Wall Street. Det finns ju lite minskade spänningar i kriget i Mellanöstern. Också ser vi ju en ny optimism kring AI och bolagsvinster. Här för att prata om det här och mycket mer så har vi Christopher Barrett, förvaltare på Carmignac, och du förvaltar ju då både er global och er teknikfond. Varmt välkommen. Tack mycket, hej. Det är superkul att ha dig i Stockholm. Det var ett tag sedan. Hur går dina tankar kring marknaden just nu? Ja, jag är glad att vi är långsiktiga till att börja med. Det har varit en otroligt tuff marknad, inte minst sen början på året när vi började få AI-frossan och man sålde av softwarebolag och sen sålde man av finansbolag och till och med logistikbolag för att AI skulle förändra allt. Sen kom ju Trump här och började med en till det som blev en taco i Iran, men ett krig helt enkelt, och det var ju inte marknaden speciellt glad för. Sen har det ju varit otroligt mycket upp och ner sedan dess och till slut har marknaden vänt upp i hopp om att det blir någon form av lösning där som vi inte har sett ännu. Men läxan är ju det är svårt att tajma marknaden. Verkligen, men så hur tänker du då när vi lever i den här väldigt slagiga marknaden? Så fundamentalt är det som spelar roll och där är klart att oljepriset spelar roll och tilltro till ekonomin spelar roll, men det tar ju tid innan det slår. Så länge det inte blir större konflikter eller eskaleras så är ju det här liksom contained inom den påverkan det har. Så ekonomin rullar på, AI-investeringar, tech-investeringar rullar ju på. Så egentligen inte något som skapar oro i den fundamentala världen. Men i aktievärlden så är det ju klart man har ökade räntor, det påverkar riskviljan och vi har ju en väldigt kortsiktig marknad nu för tiden och stora svängningar åt alla håll. Stora svängningar, och jag tänker att vi ska prata lite software kanske till att börja med. För det gick ju från älskat till hatat till att, som jag tolkar det, nu vara älskat igen. Ja, det tror jag inte jag skulle kalla det älskat igen, men det är gått från att vara sett som att säker investering på 20 års sikt kunna räkna hem pengarna, fina affärsmodeller med jättegoda kassaflöden till relativt plötsligt då, och den snabbaste nedgången jag sett i en subsektor utan att någonting faktiskt fundamentalt har hänt, åtminstone ännu. Men det var ju tanken att det inte finns det här slutvärdet, att om 5 år så kan AI ta över allting mjukvara gör. Överraskade liksom styrkan och snabbheten i nedgången dig? Ja, det måste jag ändå säga att det gjorde. Men det är intressant, det är kopplat till snabbrörligheten i marknaden, det är kopplat till narrativ, faktiskt till Twitter. Vi såg ju DeepSeek ett år sedan. De här effekterna kan ju göra investerare rädda och det blir ju självspelande då. När det börjar gå ner, då börjar hedgefonderna blanka, börjar folk tveka och det svåra med det här är att narrativet är väldigt svårt att motbevisa. Man säger ju om AI att det kommer aldrig vara sämre än vad det är idag. Så det finns alltid den här oron att det kommer en ny modell som är ännu bättre. Å andra sidan så är mjukvarubolagen, för det första är det inte ett bolag utan det är ju massa olika subsektorer och olika sätt att implementera mjukvara. Men de finns ju hos bolagen idag och det tar ju tid att implementera nya saker och det som AI är bäst på idag det är ju programmering och sånt. Och det är ju logiskt på något sätt. Man tänker att det är ju logiska språk, all programmering finns att läsa. Så det är inte konstigt att LLM är bra på det. Men det är inte kanske det som är komplicerat. Det är ju kontextet och varför man har affärssystem och regler och egentligen compliance och sånt. Men jag vet att ni hade byggt upp positioner i en hel del mjukvaruföretag i början på året. Hur ser du på liksom mjukvarubolag idag? Ja, vi köpte onekligen lite tidigt, men det är också lite strategin. Vi köper långsamt. Vi byggde upp lite positioner, insåg att det kanske var mera oro och svårt att motbevisa, som jag sa. Så minskade lite när det studsade där under krigstiden. Det var ändå en syn om att mjukvara i det fallet är mycket säkrare. Om du stoppar värdekedjor i annat och har svårt att skaffa AI-produkter så är kanske mjukvara vinnare, för det påverkas ju inte av krig och sånt. Samtidigt kommer frossan tillbaks efter det och sen har den stöttat upp igen. Mycket av rörelsen nu tror jag handlar om positionering och alla hade ju också sålt och hatat software. Och det kommer rapporter snart. Jag tror det är lika vanskligt att vara kort som det är att vara lång i termer
termer av det. Sen kommer det ta lång tid innan det här fundamentalt spelar ut och vi ser var vi landar. Osäkerhet brukar jag säga är värre än dåliga nyheter. Så det är intressant att se liksom när vi förstår någon form av riktning vart det kommer att gå. Det är software. Jag tänker att det finns liksom olika delar i det här där man kanske ska prata om hyperscalers som nästa steg. Ja, det största mjukvarubolaget är ju Microsoft och de är både då ett softwarebolag men också en hyperscaler. Det är de som kanske varit mest försiktiga med investeringarna medan Google och Amazon har varit betydligt aggressivare. Amazon är mer kopplade till Anthropic och är liksom den oberoende hyperscalern medan Google är ju lite grann vertikalt integrerade. De har ju sin egen AI-modell och LLM. De här bolagen är ju världens största bolag. De genererar jättefina kassaflöden men de står inför en jättestor kapitalinvesteringscykel där deras fria kassaflöde nu är väldigt lågt för att de investerar. Men de här investeringarna leder till sannolikt en ökad till en accelererande tillväxt inom till exempel AWS eller Google Cloud som investerar av en anledning. Sen kanske det inte är lika fina affärsmodeller så de brukar vara i och med att det är lite kapitaltunga. Men det viktiga här är att så fort de färdigställer ett datacenter så är efterfrågan enormt och priset på compute där är högt och tillväxten är där. Men så här minskar ni Microsoft till förmån då kanske för Alphabet och Amazon? Precis så och behåller lite av de kanske lite mer spekulativa softwarepositionerna som har gått ner mycket mera, som har en lite annan risk-reward. Och hur ska vi sätta hardware sen? Alltså vilken del är viktigast här? Precis, så det viktiga så som vi tittar på och varför vi ändå har vågat äga software har varit lite grann som en barbell. Att vi också har ägt mycket hardware och gynnats av AI-utvecklingen. Framförallt har vi TSMC som en kärnposition men även Nvidia och många bolag i den där värdekedjan. Just nu är de bolagen viktigast för att de genererar enorma intäkter och man är beroende av dem som då en hyperscaler eller LLM-bolag. Och det här är viktigt och i morse rapporterade TSMC, vi visste försäljningssiffrorna skulle vara bra men nu visar de sig att både marginalen var ännu bättre än väntat och de ökar tillväxtutsikterna. Trots det amerikanska EDR:n, sist jag tittade, ungefär oförändrad ner lite grann. Det är faktiskt väldigt förvånande i termer av hur bra det bolaget har gått. Och, alltså fundamentalt, finansiellt. Å andra sidan så är det nära rekordnivåer och tillbaka till positionering. De som är sålt software äger AI-hardwarebolagen och där är positioneringen också tung, så förväntningarna är höga. Men hur ska man, för vi pratar ju jättemycket om att det är höga värderingar på både TSMC, Nvidia har vi pratat om jättelänge, att det verkligen är nästan till månen. Samtidigt så har ju den aktien kommit ner. Hur ska man se på liksom bolaget och hur ska man se på aktiekurserna? Så här får man vara försiktig med värdering och värdering. Ja. De här är världens största bolag, inte 1 och 2, men de är värda triljoner dollar. Nvidia är väl störst. På så sätt är värderingen hög, det vill säga totala värdet är högt. Men bolaget genererar väldigt fina vinster och kassaflöden för tillfället och har sagt att efterfrågan är stort. Så på P/M-multipel eller på EV till free cashflow-vinsten så är det inte speciellt dyrt. Utan till och med relativt billigt. Och för mig är det här liksom kvalitetsbolag att investera i AI eller digitalisering eller egentligen global infrastruktur. Det som är dyrt är många andra bolag, framförallt i USA men ute i världen, som gynnas av de här trenderna, som har fått högre värderingar för att de kan växa lite snabbare. Där är kanske inte lika bra kvalitet i alla dem och där är det lite stretchat. Och hur ser du på det som man också pratar en del om är att Nvidia till TSMC inte kommer kunna ha samma tillväxttakt som de har haft hittills, att de möter ju svårare och svårare jämförelsetal. Det ser vi då på TSMC att man kanske hade förväntat sig eller hoppats på ännu lite bättre än vad de faktiskt presenterar. Lite så, men ändå inte. De här är ju hardware constrained och det är ju fabriker de ska bygga och vi vet vad det kostar och vilken tid det tar att bygga fabriker. Vi vet deras timelines att bygga de här. TSMC går bättre för att de höjer priserna och det viktiga här är att de kan höja priserna för att varje ny generation system som Nvidia släpper är mångfalt gånger mer effektivt än det tidigare. Så kundnyttan är större.
Men du har rätt, de kan inte överraska och slå med enorma siffror. Så tillbaks till kvalitet, AI, relativt säkra intäkter, konkurrenssituationer där de är nästan monopol eller otroligt starka i det de gör. Där det är svårt att se att de skulle kunna slå sig in ens på flera års sikt. Samtidigt kan market share inte förändras speciellt mycket just för att alla LLM eller hyperscale-bolagen är beroende av TSMCs kapacitet. Här har ju till exempel Elon Musk planer att bygga något som heter Terafab och han har börjat gå till leverantörerna. Han kommer inse att det tar flera år att få tillgång till de här maskinerna, så det är klart ett kul projekt och någonting vi ska titta på, men det är inte ett omedelbart hot på något sätt. Nej, och kanske inte ett omedelbart köpläge heller, låter det som. Jag är alltid försiktig och rekommenderar varken köp eller sälj, men konstaterar att aktierna är fortfarande attraktivt värderade, men de har gått rätt bra på kort sikt. TSMC rapporterade i morse. Nvidia kommer ju om ganska lång tid. Hur tänker du nu inför rapportperioden? Vad kommer du hålla utkik efter? Ja, så när Nvidia kommit så har vi sett alla hyperscaler-rapporter och de är de viktigaste. Det är de stora bolagen. Det ger indikation på ekonomin. Givet Google och Meta har ju exponering mot advertising, reklamintäkter. Men även då Microsoft i software. Så vi ska kika noga på, är det accelererande tillväxt i det som är kopplat till AI? Marginalerna spelar inte lika stor roll, men det bör förbättras om tillväxten ökar. Det är kapitalinvesteringarna som är intressant. De ökade det mycket förra kvartalet, men en del av det är ju komponentprishöjningar. Och då får vi se vad de säger, om de förändrar sina capex-sikter. Och det kan ju slå sen mot hårdvarusidan, halvleddarbolagen och hela den värdekedjan på kort sikt, givet positioneringen då. Vet inte om du tittar på det, men hur tycker du att liksom de svenska bolagen i den här sfären står sig i konkurrensen? Det finns ju inte så många svenska bolag i det. Det finns några små som har nischade exponeringar. Jag är inte jätteinsatt i dem, så inte kommentera. Det finns ju några intressanta AI-bolag och vi konstaterar att i Asien bygger man AI, i USA utvecklar man den. Det finns fina bolag i Europa, men de dras ju till USA på ett eller annat sätt. Det är investeringarna med VCs eller med att ha kontor där och sånt. Och det är kul att just Stockholm ligger för det här med ekosystemet, men det påverkar ju inte finansbranschen här än på ett tag. Nej, verkligen. Och sen så undrar jag också, det är ju nog många tittare som känner igen dig. Du jobbade ju länge på Swedbank i Robur. Nu har du varit på Carmignac i drygt 2 år. Tänker du liksom annorlunda i ditt sätt att förvalta från den svenska marknaden till att nu sitta på den brittiska? Inte egentligen. Det är väldigt likt. Jag rekryterades för det jobb jag gjorde på Robur och den track record jag hade där. Så när jag rekryterades över till London sa de, gör det du gjorde på ditt förra ställe, men gör det hos oss. Så vi har ett analysteam som jag jobbar med och får göra väldigt mycket det jag gjorde där. Och det är det som är kul. Skillnaden är att det är ett familjeägt företag. Det är väldigt entreprenöriellt. Det är lågt i tak. Fysiskt är det högt i tak. Grundarna älskar konst, men ingen större skillnad, utan vi kör på. Och det roliga är att vi har då en global fond där som jag rekryterades för, och vi startade den här techfonden 2 månader efter att jag började. Den det de startade på midsommarafton, för det förstod inte fransmännen att det bryr vi oss om. Nej. Och något som också tuffar på är ju börsen. Wall Street handlas runt nollan, men det känns ändå som att det är en motståndskraftig börs som vi har just nu. Ja, det är otroligt svårt att tajma börsen. Konstatera att det är väldigt lätt att ligga fel om man tar de här direktionella rörelserna, och nu är det väl några som har då jagat på uppsidan. Inte konstatera annat än det. Vi handlar ju ofta och lite i de här rörelserna och försöker utnyttja svängningarna på marginalen. Men i grunden så är vi ju fundamentala att titta på lång sikt. Och jag brukar säga så här, på kort sikt spelar värdering absolut ingen roll. På lång sikt spelar det all roll. Och kloka ord som får bli slutord för den här sändningen. Tusen tack Christopher Barrett för att du gästade. Stort tack också till ni som tittar. Imorgon bitti är vi tillbaka igen. Börsfrukost 8:55 precis som vanligt. Hoppas vi ses då. Trevlig dag.
produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.